Here we have the clinic with the world's most famous guitar player, Per. So Per, tell us, what are we going to do today? Try not to fuck up too much. So Per, what are we doing? No. Is that Ramones? What was that? 800 år med Ebba Grön. With who? Ebba Green? Jag är fattig bonding och jag tuggar mitt snus. Du har inget snus? Nej, jag önskar jag hade. Try it. Är det mer vi kan? Jag kan... Sjung lite nu. Nej. Jag har glömt allting. Jag har nog glömt, du spelade ju band innan ju. Ja, men det var 12 år sedan. Och då spelade jag inte, då skrek jag bara och slog på strängarna så mycket jag orkade.